Hörrni, jag blev ju aldrig någon Lucia när jag var liten. För jag var alldeles för fet. Jag tror faktiskt att när jag gick i sexan var jag nog fetast på hela skolan. Nej, det var jag inte förresten. Det fanns en som var fetare än mig. Han brukar köpa mina pannkakor för 20 kronor. Om jag någon gång ville sälja någon pannkaka förstås. Så fanns det tre roller som man kunde spela när man var tjej och gick i grundskolan. Ettan till trean, då skulle man vara söt. Fyran till sexan skulle man vara snygg. Sjuan till nian skulle man vara sexig. Om man då som jag var ganska ful här i ettan till trean och ännu fulare i fyran till sexan, ja, då fick man ju försöka kompensera upp det här på något vis genom att bli jävligt sexig här borta. Men om vi börjar här då, varför blev jag så himla tjock? Det var väl förbannat onödigt. Det är ju liksom ingenting man bara går och blir så här, hlup, utan man får ju jobba lite på det. Ja, det enda jag kan komma på det var ju att jag var så här överkänslig. Jag föddes sån, har alltid varit sån och kommer att dö sån också. Men när jag var liten kunde jag inte skydda mig på något vis. Allting jag hörde, allting jag såg gick alltid rakt igenom mig. Så till slut fick jag ju försöka börja bygga en mur av mat så här. Någon slags rustning av kilon. Så att det i alla fall blev någonting mellan mig och världen. Sen hade vi så lite kollektivt dålig självkänsla i min familj också. Jag är verkligen ett arbetarklassbarn och vi hade alltid väldigt dåligt ställt. Och jämförde oss så himla mycket med alla andra. Var ju aldrig lika bra som dem. Det var väl ingenting som jag reflekterade över då. Eftersom jag också alltid har varit lite andlig så här så tänkte jag att jag har ju valt mina föräldrar. Jag vet inte om ni tror på karma. Någon? Ja? Nej? Ingen som tänker operera magen och ingen som tror på karma. Nej, det är noterat. Nej, men då kan jag berätta för er, om man tror på karma då, man tror som jag, tror att man har stått där ute i universum dagen innan man blev till, har man stått där ute i något jättestort ICA Maxi av något slag, typ. Fullt med mammor och papper på hyllorna så här, va? Har man stått där så här. Oh, vad fan ska jag ta den här gången? Där har vi någonting. En städerska. Ja, det ska jag ta unna mig i det här livet. En städerska som inte är rädd för varken liv eller död. Det ska vi ta. Det är morsan det. Jädra när hon kommer med sin städvagn, förstår ni. Vilken power. Och så städade hon på ett mentalsjukhus när jag var liten. På någonting som hette arbetsterapin. Där de här galenpannorna satt och vävde av sig lite ångest så här. Ja, kunde morsan gå in, vet du där, rakt fram till en gubbe som precis hade mördat sin egen mamma. Lyfter du på fötterna jämt lite så jag får komma ut här. Och den där gubben med helt kolsvarta ögon bara. Ja, det. För min morsa. Så hade vi farsan. Fabriksarbetare. 7 till 4 var eviga dag och en liten smörgåslåda så här. Men alltid hade han tid när han kom hem. Tid för mig. Jo då, Mia, sa han. Det kan vi göra, vi gör det nu. Fanns inga sen, fanns bara nu. Tid. Det är inte precis vad jag har med mina barn. Måste kolla iPhonen var 20 sekund. Är det någon som har bekräftat mig? Nu då kanske? Så fick vi ju spela väldigt mycket på helgerna då. Herregud vad vi spelar, förstår ni. Det var travet, bingo, V65, lotto. Bomben skulle vi lämna in. Lördagsbössen skulle vi spela på. Och så sa pappa det att bara vi vinner 500 000, vet du.
500 000, det är precis perfekt. Mer ska en inte vinna, för då blir den inte lycklig. Och du vet, lille Mia, vinner vi 500 000, då jädra, förstår du. Då ska vi slå ut hela väggen mellan vardagsrum och köket så här. Flonks! Ja, det ska vi göra, förstår du. Och så ska vi bygga en liten bardisk så här. Oh, då kan den som står i köket, den kan stå och prata med den som står i vardagsrummet så här. Jädra vad mysigt det blir, förstår du. Oj, en får så mycket att prata om i familjen också. Men vi vann ju aldrig någonting, tyvärr. Jo, vi vann en väggbonad. Från arbetsterapin. Som han som hade mördat sin egen mamma hade vävt. Var fågel sjunger efter sin näbb, stod det på den. Blev det lite besviken stämning hemma. På lördagskvällen när det inte blev någon vinst. Då kunde plötsligt pappa pipa ner i källaren. Jag tänkte, vad fan ska han gå ner och luta av en byrå nu vid 11? Eller vad ska han göra? Och när han kom upp på den där källaren. Ja, då hade han också lite svarta ögon så här. Det var väl fan, bara jag bara, jävlar! Alltihop nu då. Då var helgmyset slut, kan man säga. Då var det bara att gå och lägga sig och vänta på en annan dag. Sen var det någon rastlöshet också. Som låg över den här lilla, lilla stan som jag växte upp i. Som en blöt heltäckningsmatta så här. Fanns ju inte ens biograf när jag var liten. Utan när det var släckt, då var det släckt. Och när det var stängt, då var det stängt. Vi får väl åka ner till Statoil och ta en korv. Ja, det kan vi väl göra, så kan vi sitta där nere i bilen och glysa på andra som också äter korv. I sina bilar. Vad fan? Vad fan är hon ute och kör för nu då? Va? Hon brukar väl inte vara ute och köra vid den här tiden? Vad fan? Svänger hon till vänster? Hon brukar väl svänga till höger? Nej, oh. Det är en galen tid vi lever i här. Gurkmajonäs kring hela munnen också. Sen fick jag ju aldrig några killar heller. Det var ju förbannat träligt. Killarna tog ju bara de där luciorna på skolan. Mm. Luciorna, det enda de behövde göra för att få sin existens berättigad, det var att gå i en tajt, gråmelerad topp från Ellos så här. Ja, svanka jävligt mycket, va? Ja, då var det natten går tunga fjät en gång om året. Annat var det för tjockisen. Jädra vad jag fick veva med armarna för att få vara med så här. Och hitta på roliga one-liners som mitt eget utseende innan någon annan hann före. Jag blev som någon liten ståuppkomiker. Men ibland fick jag faktiskt följa med en kille hem. Och slå kyssrekord. Oh, nu blir jag torr i mun bara jag tänker på det här. Åh, oh. Fick jag sitta på sängkanten så här i det här lilla pojkrummet med lite dov belysning, lite Michael Bolton i bakgrunden, va? Fick jag sitta där med en filt över huvudet och ta tid. En ficklampa och ett tidtagarur så här. När killen jag var kär i kysste Lucian. Hopp! Då blir det 23 minuter och 54 sekunder idag. Det var faktiskt lite bättre än förra fredagen.